genomföra affären med Anders Klotz utan mig, ha? Egenhet att bryta affärsöverenskommelser, Melvin. Polisen, de vet redan att jag är här. Ja, det ligger en hel del i vad ni säger. Ja, det gör det, ser du. För det är jag som har övertagit, ser du. Ja, jag har tydligen mött min överman. Ja, kanske det. Ja, Herman Melvin träffar man inte på näsan så lätt.